försök på. What the fuck? Massa reklam. Nej. Nu, bort. Okej, nu. Hej allihopa. Hallå där. Vi spelar RuneScape. Oj. Det här är något nytt spel som någon tipsade oss om i ett mail. Ja. Mm. Och det verkar helt unbelievably fantastiskt. Amazing. Nej, men det är fett coolt. For real though. Faktiskt. Kolla mitt hår bara. Det ska du, mitt hår. Och ditt hår. Dubbelt så mycket. Wow. Snyggare än det. Gånger. Jaha. Vad är ditt första intryck av det här? Vad är det första? Allt. Vad känner du för känslor just nu? Jag vet inte. Jag känner mig mäktig. Jag med. Jag vill bara... Det känns som det här är min hund. Jag vill ut och gå med han. Var tog du vägen? Jag är bakom dig. Jag tror du försvann in i hunden. Ja, där var du. Jävlar. Jo då, men... Och kolla här då. Kan du shoppa? Jag hade ingen yxa. Vad är det här? Du gick in i mig. Ja, vi står i. Fan är det här? Åh nej, trädet. I got it. Så om jag har förstått rätt så har man en inventory någonstans. Ja, här. Backpack. Yeah. Vad ska man göra med de här då? Use logs. Bra fråga. Oj. Det är... vart är vi någonstans? Det är något fyllo här. Som en flaska. Aj då. Sorry, I can only serve members. Aha, så members. Ja, oh, fuck them. Aj då. Ska vi köra direkt? Eller? Vi borde bli members. Eller hur? Hon bara... Köra som fan. Hur fan? Vad ska vi göra? Jag vet inte. Vi kan... Vad är meningen? Jag tror att det är lite som Minecraft. Att man ska bygga saker i sten och sånt där. Och nu, jag vet inte vart jag är på väg. Ja, ja. Så jag tror att om vi skaffar en pickaxe så kanske vi kan bygga något hus eller någonting. Det är det jag får... Det är det jag tror okay. Man ska göra i alla fall. Vart fixar man det då? Ja, kan du göra... Gör om ditt wood till planks. Vart är crafting-menyn? Craft? Åh nej. Åh, vänta. Fan, jag droppar mina logs. Knife. Tinderbox. Det är en nisch där. Ja, men du. Ja, vänta. Man kan ju fan crafta. Ja. Knife. Bonfire. Shortbow. Fan är det här? Fletch. Vänta, va? Du fattar ingenting. Vänta, jag gjorde en shortbow. Hur fan gjorde du det? Ja, vänta nu hittar jag också. The fuck? Fetch. Fletch. Nej. Fletcha. Nämen. Nämen du. Yeah. Jag tror att det är något med det här spelet. Det spelas typ in i 22 fps. Men jag tror inte det märks faktiskt. Ah nej. Det ser ganska bra ut ändå. Men jag har en short. Oh shit, vad gör jag? Jag känner man bara springer iväg ibland. Ja. Oh my god. Oh my god. Man har ju magic abilities. Ja man. Grejer. Vart klickar? Jag sökte på U, jag vet inte. U. Åh. Oh. Oh, vänta. Oh, om du trycker på den här nere i hörnet till höger. De här tre spellsen som typ åker i en cirkel. Ja, de där. Så får du upp skills. Typ. Oh. What? Jag ska vara pilbågsman. Oh my god. Det här verkar krångligt. Gud, det är så litet. Fan... Ser knappt. Nej, jag vet. Power name. Drag here. Va? Oh shit, man. Vi måste döda lite saker, känner jag. Mm. Oj, hur är det nu? Alltså, jag kan inte. De här kontrollerna. Nej, det är jättekrångligt. Det är massa får där och på andra sidan. Ser du? Mm. Vänta, jag har pilbåge. Kan man inte... Men där du bara klickar dit så går han automatiskt. Ja, det gör jag. Ah, jag går bara... Moonwalker. Fy fan, fult. Jag springer. Mina byxor. Loading. Byxor, det är en kjol. Nej, vänta, är det byxor? Ja, det är ett par byxor. Jaha. Och här, kor. Loading, please wait. Loading screens, även bro. Oh, jävlar. Oh, shit, vad snabb jag är. Vad är det här? Fy vad fan. Händer? Jag vill döda. Jag med, kan man göra Lära. Det? Ja, jag kan attackera ko. Nej, vänta. Kolla, jag fistar en ko. Jag kan inte använda min pilbåge. Min pilbåge hade ingen string. Så jag kommer seriöst förlora mot den här kon. Jag slår på den, men det händer inte. Han kanske är odödlig. Han kanske är typ immun, han kanske är helig. Helig ko. Det finns sådana. Okej.
What the fuck? Det är en brud som heter Tegid där nere. Hon står och tvättar. Ser du henne? Åt vänster. Eller, ja. Nere vid sjön. Vid bäcken. Som tvättar? Ja, kom. Följ efter mig. Vi går och snackar med henne. Ska vi inte slå i halkorna först? Hon var ju fan odödlig. Där, det var ju... Men jag hade inte kameran med. Du försvann. Ja, vi står i varandra. So you're doing laundry, eh? Yeah, what's it to you? Nice day for it. Suppose it is. Okej. Okay. Vilken konversation. Funny things. Vänta, det är fan... Kolla, det är en sån här. Det var sån här försökte göra min gubbe se ut som. En leprechaun. Kolla, vi är ganska lika. Ja. Vad är jag lik? Åh, oh, nej. Jag typ... Tryck in den i mitt ass. Åh, nej, där kommer han. Du pratar med han. Kan man göra det? Ah, this is a funny day to be sure. Can I help you with storage or a trip to Vinkes farm or what? Oj. Actually, I'm fine. Ja, det ska jag trycka. Actually, I'm fine. Ser du hur blek min gubbe är? Fast det är din också i och för sig. Ja. Varför vi går i varandra? Bara gå in i mig hela tiden. Nu ska jag köra third person här. Vänta. Åh, fattar man kör det här i first person. Det hade varit coolt. Det hade varit coolt. Kan man gå typ bilarna? Nej. Shit, vad skumma kontroller. Ja, visst är det. Man... Det skulle vara skönt att gå med vast. Vast? Det går säkert att fixa. Säkert. Oj, oj, oj. Finns det någon map? Ja, det är upp till höger. Ja, men alltså någon stor så vi kan se vad vi ska. Oj, jag tror. Åh, jävlar. Jävla stort du var. Tryck på M. Åh, det. Shit, vad stort det var. Alltså, kolla där borta också. Ja, jag ser. Ape Atoll. Trolllands. Ska vi gå dit? Där, vart är vi nu? Jag tappar bort mig. Vi är typ i mitt. Ja, där. Du, jag känner att den här världen är värd att utforska. Värd? Trollland. Det känns farligt, vi går dit. Jag tror det är... Member-grej. Fick. Ja, så man måste vara member för att göra typ allting. Åh. De bara drar pengar ifrån en. Eller hur? Ice Mountain. Vi kan gå dit. Vart är det då? Hitåt. Vänta. Oh. I'm coming with you. Follow me. Kan man trycka på follow? Ja, det kan man göra. Kan man? Då kan du följa efter mig. Åh, vad skönt. Du behöver inte göra någonting. Eller, du stängde dörren. What the fuck? Ja, jag tror jag gick in i en ny area. Nej, nu. What the fuck, jag ser ingenting. Ska zooma ut till Max. Det kommer någon. Han har en hatt. Spring. Ska han döda oss? Jag vet inte. Han vill säga något, kanske. Lita aldrig på män i hattar. Hej. Hej. Oj, jag råkar. Om man skriver, kommer upp då på... Vad gör du? Aj.